Sitt kvar, för snart är det dags för Hans Niklas Alehed. Hallå! Tjena! Läget? Ja, det är underbart, härligt. Du står lite på sidan någonstans. Håll käften! Nu jävla ska jag komma! Rama, rama, naga, gaga, olala, vadja, vara, man. Hallå, jag heter Niklas Alehed. Eller jag, Hans Niklas Alehed, och jag är 23 år. My style is the bandy, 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 bandy. Ja, hur då? Nej. Det är lite stressat nu. Jag... Absolut. Hej, hej. Jag bara ursäkt, det är ett samtal här. Jag är ju fullt medveten om att kommer det någon Erik Grönvall eller Darin eller vad de nu heter, så vet jag att de måste ju gå före. Wow! Tycker jag. Det här ska bli så otroligt kul! Det är ju lite som att komma in till pärleporten, alltså... träffa Sante Per och änglarna liksom, och se, blir man insläppt eller ska man ta trappan ner? Alltså, det är lite så det känns, men det är jag. Får la se, jag är ju mitt och jag är mig själv. Och... det är en kul grej hur som helst, alltså, en rolig grej. Kul att vara här, så där. Vem av dem är Sante Per? För det är viktigt. Är inte det Anders Bagge? Är det så? Jag tror det. Plats på scen för Niklas Alehed. Äntligen! Eller hur? Visst är det så? Absolut. Hallå! Tjena! Läget? Ja, det är underbart, härligt. Du står lite på sidan och snackar. Jag står rakt med. Alla stilar passar idag. Alltså, jag vill inte sånga det i första hand, utan jag vill mer teatermänniska och författare faktiskt. Det är det mesta jag håller på med. Okej. Okay. Vad spelar du då för teater när du... Alltså, det mesta. Allt från dramatik till lite humor och så mycket som det går. Kan man få någon lite sån här... någon lite humor... Håll käften! Oj, shit! Jag vet inte vad som hände där. Jag brukar ju inte vara så där farlig då, utan det bara kommer på så där. Men alltså, jag är ju snäll pojke, jag. Nu jävlar ska jag komma vidare. Ja, lite såna där svängningar sker ju då och då. Alltså, det är ju inte du har där. Slutat nu. Jag blev så här. Ja, det är det bästa stället, så det händer en olycka. Fan, nej, men det... sluta spela nu. Ja, jag ska sjunga en liten klämkäck melodi då, som heter Blue Hawaii. Ja. Ni. Ja, det är alltså vikingarna som gjort den. Ja. Får jag röra mig här? Ja, eller? Rör hur mycket du vill. Hur nära är för att komma? Jag är inte för nära. Nej, du får göra precis. Gör jag pratar med Laila så får du sitta i hennes knä, men nej. Mig så håller du långt ifrån. Gör ditt nummer. Varsågod. Okay. Nu reser jag till Södersland, till varm och solig strand. Jag surfar över vågorna som tar mig in i land. Flickorna, de dansar hula hula natten lång. I takt med vindens melodi sjunger vi en sång i vårt eget Blue Hawaii. I vårt eget Blue Hawaii. Blue Hawaii, vårt eget Blue Hawaii. Alltså din dansstil, den är så jävla. Jag har bara sett det på Lido i Paris när de... Jag måste säga. Hej, vad fan? Wow, här var det mycket. Det var ju inte Let's Dance, jag tror det var idol. Jag sökte fel, alltså, det var inte meningen. Du har inte gått vidare? Nej, jag vet. Och det behöver du inte säga. Det måste men han kanske trodde det. Nej, det är lugnt. Ingen fara. Mest en kul grej, liksom. Men så roligt att träffa er, det är skitroligt. Okej. Okay. Tack för att komma. Ha det gott då. Tack. Ciao. Samma väg, eller? Helst samma väg. Ja, tack. Väldigt mycket beröm för dansen, men någon sångare är ju inte. Och dra åt helskott, jag måste lära mig den här dansen, alltså. Han slängde ett handen, så gjorde han oss jävla. Ja, det är ju det här som är det roliga med Idol. För går man in på tv4.se så kan man kolla på det här 1000 gånger om man vill. Och man skrattar bara mer för varje gång. Och så kan man rösta. Var det bra eller var det dåligt? Vad kommer du rösta på? Alltså, kan man rösta på sig själv? Är inte det fusk? Jo, inte men... Inte ett jävla fusk, alltså. Jo, men stå inte det. Men...